Jag har ett tal här där jag vet att 18% av det här talet är 243. Och frågan är då, vilket tal har jag? Så jag börjar med antag att talet är x. Och så sen tar jag det här talet x och så multiplicerar jag det med 18%. Alltså 0,18. Därför att 18% betyder ju 0,18. Så jag tar 0,18 multiplicerar med det här talet som jag har. Och då vet jag att resultatet blir 243. Och då får jag en ekvation som jag kan lösa. Så jag tar och dividerar båda sidor med 0,18. Så jag dividerar där också med 0,18. Så får jag då följden att x är lika med 243 genom 0,18. 243 genom 0,18 är lika med 1350. Så det där svar. Talet är 1350.